Ja, men det är ju som hundar, tänk på det. Hundar eller björnar eller något. Så de har ju roligt där. De simmar som hajar, fiskar och skolkar. Men du såg ju gråse, knubbsälar då. På Georgia Aquarium. Det var knubbsälar med vitvalarna. Det var inte alls lika fint akvarium. Det var mycket mörkare liksom. Ja, det är väldigt mörkt. Där. Är det för vitvalarna eller för att de ska trivas eller? Nej, jag vet inte. Men ibland de brukar ha mörkt och så vitvalar. Det är kanske för att lampan värmer upp också. Nej, jag tror inte det. Wow! Ser de, det är som sjölejon och sälar simmar inte på samma sätt. Nej. Oj, det kommer en stora. Det kommer en stora. De simmar som, de sparkar sig med som en fisk. Är det sjölejon där? Nej, det är sälar. Så, och den som har sådana klor? Ja, fulla sälar. Ja, sjölejon är med mindre smäsmankrör. Ja, fulla sälar, de hoppar bara på magen. Ja. Sjölejon kan hoppa på så här. Ja. De är bara på cirkus och så. Ja, precis. Ja. Och de simmar med de här, de är som pingviner, de simmar med framlabbarna. Det var ganska stort här ändå. Oj, Osse, det ser ut som en bebis. Ett barn. Den är vuxen. Oj, ser vuxen. Hur ser de ungar ut? Eller ja, den är någon halvvuxen. De kan bli större, men det är inte en bebis heller. Så den är en tonåring. Oj! Det är gråsäl med stora huvud. Mamma. Ja, de ser ut som hundar lite grann. De har stora huvud, det är gråsäl. Ja. Jag visste inte att de hade dem samma ställe. De sover nog där uppe. Ja. Det ser också de riktiga sälar så här, de har inga öron, de har bara hålen. De har inga ytteröron. Sjöbjörnarna där borta, de har ytteröron. Jag tror att han blir arg. Jag tror att han blir arg för mina färger. Titta, två stycken där. Det ser som en tiger som håller öronen. Ja. Ah, prosit. Och det där är knubbsäl då. Här kommer jag att skriva. Åh gud, vad lätt de har i vattnet. Ja. Jag har sett på någon film, det var på Planet Earth tror jag det var. Då pälsälar jagade pingviner i Antarktis. Ja. Och båda är skitklumpiga på land. Så det var som bara jätteakord att kolla på. Det samma igen. Har lite linstyrt där. Och så är det en busa. Det vill den där vara med också på att bli fotad. De är fina huvudgråsa eller? Ja. Jag vet inte om det där vart en bild. Den är så trött ut. Kisa lite, det var ljus. Knubbsälar finns ju ute i Svenska havet också här. Gråsälar tror jag också, jag vet inte.
Ja, men filma du så kan jag få filma det sen. Men man kan gå dit också och filma vad där. Jag vill gärna höra att det är en valhajtfilmer också till ett projekt jag gör. Så istället för... Har du inte kommit om via... Alltså via Facebook då blir det så dålig kvalitet. Då får du låna kameran då. Ja. Jag har dem kvar, eller inte. Ja. Här står de och det är knubbsäl och det är grovsäl och så sydafrikansk sjöbjörn heter det. Jag ser det, sjöbjörn, de är släkt med sjölejon. Så de var sydafrikansk. Det finns ju många olika arter. Så sjölejon och sjöbjörnar finns många olika sorter. Så. Men jag har på mitt projekt, då vill jag ha. Så jag tänkte jag filmar själv delfinerna, för jag har svårt att hitta på delfiner. Och då vill jag gärna ha ditt av valhajar, så jag slipper fråga någon om copyright rätt och sånt. Är det bara hajar och valar du kan göra? Valhajar. Jag ska göra delfiner, men jag vill ha någonting av valhajarna. Så. Du vill inte ha mina mentor här, så de hänger med på sånt. Ja, men just... Ja, de också faktiskt. Så. The wild ocean blue, the swing in the coconut tree.